Jag kan stå här borta. Jag kan stå här. Var ska jag stå då? Här. Jag står här borta. Här. Så. Ska vänta. Det här blir äntligen lite folkmusik. Ja. Ja. Från Dalarna. Lyssna på texten, den är viktig. Kan inte sluta. Ja, det var en kort låt. Men jag vet. Där, nu får vi. Där. I fjol så hade jag på uppgaven dag, ser du. Åh, hon var ljus och som lite växta som jag tog i och skulle bjuda på kaffe med droppa i stan. Det visar sig hon bodde i Vitsjärbyn, Rättvik. Ja, jag får dit, det var väl klockan 10 på morgon, för jag har lärt mig att vara ute i tid. Först så skulle hon städan suga ut, dra på sig klädnaglarna med. Sen skulle hon sätta på en klänning som var blå som dagen. Och då var det ju alldeles försvint och fart i stan. Men då tog jag bil och åkte hem och hyrde ett videoband. För jag tycker ju att det kan vara ganska bra ibland. Men rullen jag hyrde med mig hem, den hette Vild Extas. Jag vet inte vad de lurar på mig, men det måste vara något knas. För i tiden höll de på, kan du förstå? De hade ju förstått med hon ovanpå. Någonting jag aldrig trott att det gick att koka ihop så där. Så då for jag tillbaks till min kärbyn, för jag var kär. Först så skulle hon städdamsuga med, dra av sig klädnaglarna med. Och sen skulle hon sättes på, men då gick det som i stå, du vet. Så då satt jag mig i min gamla folkvagnsbuss och smet. Så går det till! Ja! Tack för det! Ja! Vi tackar för oss och vi tar oss...